Hej och välkomna ska ni vara till Slidder.io. Det här gamla spelet som blev stort när PewDiePie och han som skriker så jävla mycket blev... Vad heter han nu då? Jacksepticeye! När de spelar det här. Mm-hmm. Och nu, gott om folk om, 7 år senare så är jag polska här. Mannen, om de åker in i sidan på dig så dör de och då kan du ta alla deras godsaker. Ja. Så att... Man vill ju försöka att få dem att åka in i sidan. Ja, man ska försöka kapsla in dem. Ja, och sen kan du boosta med vänster musknapp. Mm, och då tappar man lite ljus. Som där till exempel, jag dödade den där aura där, eller vad den här ormen hette. Jag baitade och så åkte den in i sidan på mig. Mm-hmm. Nu känner jag, det här var skönt. Men det är den är god i känslan. Den är riktigt god i känslan. Och åker du in i din egen kant, då är du död. Alltså om du åker in i din egen sida, man säger så. Nej, det gör man inte. Kan du åka igenom det själv? Testar. Nej, man dör inte. Man dör inte? Nej. Ja, det är ju fantastiskt. Jag vågar inte chansa. Litar du inte på mig? Jo, nej, men jag vågade inte chansa innan. Och det är stora Pac-Man och någon annan bråk. Sveits! Jag åt upp den. Hur många blubbar du? Jag är 1000 blubbar. Om du boostar så blir du av med blubbar, har du märkt det? Ja, det vet jag. Ja. Nu åker jag ifrån gänget här. Det var dumt. Jag åker in igen då. Du ser på minimappen där. Ja, vad är det någonstans? Där det är mest prickar liksom. Där är det mest gött. Åh jävlar. Något gött. Ja, du vet gött. Det var stor som dog här. Ta all dess mat innehåll. Jag kämpar med 472. Vilken är på tredje plats för dig? Gran. Ja, det är inte samma server. Vilken är tredje plats för dig då? Poison. Oh. Ja, sånt irriterande det. Jag vet inte om man kan spela på samma server i det här spelet. Nej. 649. En counting. Ah, det känns som att det tar sån tid. Det här kommer Voldemort, vet du. Jag tror att Jelly har sitt eget skin också. Alltså? Ja. Jag är lite osäker faktiskt. Jag ska kapsla in här. Nej, det misslyckades jag fatalt. Oh, jag var nära att bli dörren lite bara för att jag skulle vara för open. Vänta nu, är det här Jelly skin? Måste kolla. Jag får ta ett snack med dig i sommar och bara, hallå, har du ett eget skin på Slidery? How do I even get that? Teach me, senpai. Dead! Jag dödade honom. Nu är jag 849, hur stor är du? 1600. Mannen, du bara växer ifrån mig, du. Mm, jag får familj. En bra bit kvar. Boende och Villa Vove bara växer ifrån mig, du. Mm. Ångest. Inga kompisar kvar längre. Åh jävla vad stor orm här. Wow. Vad tycker du om sån här content på YouTube egentligen? När man kan istället för att bara spamma massa Minecraft. Lite blandad content. Är inte det trevligt? Mannen! Jag tycker det är trevligt. Ah! Jag tycker det är trevligt. Det handlar om vad man pratar om sånt där. Alltså det är ju resa i sig plus själva det ormiga. Jag dödade den lilla. Han försökte ta mig i Jacksepticeye. Wow! Det var nära Irland dog här. Eller något. Är inte det här inländska flaggan då? Jag fick en rätt stor faktiskt. GG. Snyggt. Man ska ju försöka baita upp dem, du vet. Komma upp ifrån... 2500 då. Ah! Jag fick en! Snyggt det. Man fick smaka på den. Man fick smaka på min orm. Ja, det var ett gott försök, Whippet, men det var inte tillräckligt. Fan också. Du, försökte du, lille snurresprätt? Och vad gör du ens? Du dödade dig själv. Han åkte rätt in i mig. Dramatiskt. Det var... Muy dramático. Mannen, den här ormen här. Jag chillar på utkanterna nu. Ja. Den här ormen här. Han ska vi ha lite slagsmålskamp med. Minns du ett spel som heter Pizza Worm? Nej. Va? Fan vad äckligt det lät. Ja, men det var orm på en pizzeria så kunde käka pizza. Och så var det som Snake fast man bara kunde svänga. Fan, jag känner igen det. Vad säger du? Jag har inte sett en tjomme på länge. Nu får jag gå upp till i mitten där. 2222 är jag. Oj, vad stor den här var. Jag ska kapsla in den här. Det kan jag inte för han är skitstor. Okej. Okay. Ah! Nu kommer någon dö snart, känner jag. Jag sticker härifrån. Mannen, det var någon som dog här precis. Åh! Åh! Nej! Ja! Ja! Nej! Ja!
Jag är biggest bankus nu. Är det så? Ja. Hur stor är du då? 4800. Är 4300? 4800. Är du 4300? Ja. Oj, vad snabbt det går. Du är ja. Så duktig på spelet. Nej, det är inte alls det. Jag bara hade lite flyt. Hade lite flyt. 5400. Mannen. Jag ska ta mig inåt. Sakta men säkert så tar jag mig inåt. Och det är Google Play som hänger där. What the fudge? Ja, det får du inte göra. Nu kommer någon där. Det är för mycket ormar i leklådan nu. Ja, det är mycket nu. Ha! Got him. I got him. 5100. Hur kommer det sig att jag har fått den tyska flaggan förresten? Det vet jag inte. 7000. Mannen, driver du eller? Nej. Och så lär du dör. Det känns som att det är mindre snabba svängar ju större man blir också. Ja, det är det. Och mannen. Ja, han dog. Nej! Jag dog i pit. Nej! Jag gjorde en så jävla snygg grej här dock. Åh, jag åkte runt han. Han hade inget utrymme kvar, du vet. Det fanns inget utrymme för han kvar alls. Jag åt upp han. Millimeter by millimeter. Är det 7000 andra? Jag ligger på 10:e plats av 350. Jag är med på listan. Är det? Oh, whippet. Jag är med på listan. I'm on the list. Det brukar jag säga på såna här barer. Såna här nattklubbar jag kommer till. I'm on the list. Är det? Don't you know who Chris Whippet är? Alla vet om Chris Bickett är. Chris Bickett. Crips. Okej. Han här. Nu släppte jag musen. Oh, nej. Jag gjorde det en sekund där. Jag var tvungen att klia mig på fingret. Bart! Ja, Jelly är ju här ju för fan! Det är ju Jelly skin! Oj, oj, oj! Rav! Rav, rav! Finns det här på App Store alltså? Tror du det? Vet jag inte. Så man kan ju hamna hetluften och hoppas på det bästa här. Vad sa du? Man kan ju hamna hetluften och hoppas på det bästa. Ja, ja, ja. Du kan ju bara åka rätt in i mitten här och hoppas på att någon tabbar sig. Nu är jag inte med på listan längre, för jag har boostat bort min karaktär. Ja, dumt. Han var riktigt stor den. Om han skulle kunna dö så skulle jag kunna evolva väldigt mycket, känner jag. Ja. Jag vet inte om det ska man boosta. Gott om folk om det får avsluta den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer ut i detta spelet. Glöm inte att kommentera. Prenumerera så ses vi helt sonika imorgon i något helt annat. Jajamän. Ha det bra, Pedro. Hej då.